nästa. Nedan ser du en rektangel där den ena sidan är A och den andra sidan är BC. Förklara den distributiva lagen med hjälp av rektangeln. Okej, ska vi titta. Ska vi tänka på arean? Den gröna. Vi ska tänka först gröna. Så. Så har vi. Arean på den är A multiplicerat med B. Sen tittar vi på. På den vita. Så arean på den har vi fortfarande A där. Så basen nu är ju C. Så har vi A multiplicerat med C. Så arean på de två. Vi säger area A, area 2. Så area A är där med area 2. Då blir det triangels. Nej, rektangels. Förlåt. Rektangels area. Så har vi AB plus AC. Okej. Men om vi tittar på hela rektangel direkt, hela rektangel, så har vi arean på hela rektangel är ju hela rektangel, skriver jag hela rektangel. Arean på den är ju basen är B plus C och höjden är A. Så har vi A multiplicerat med B plus C, så kan vi multiplicera in, så har vi AB plus AC. Och då har vi förklarat hur distributiva lagen innebär. Okej? Det kommer egentligen från det här area. Area av triangel är exakt samma som arean av hela triangeln.